Några uppgifter nu då. 2233 eller Matte2C 2269. Skulle skrivtal. Skriv som ett imaginärtal. Så jag ska ta en penna där. Ja. Vi har negativ 25, så det betyder att vi har 25 i upphöjt till 2. Och då blir det 5 i. Jag vet inte, i er bok de har skrivit bara 5 i. Jag skulle ändå, så att ni är vana att det finns två rätter då. Och det här är, vad händer här? Det betyder bara att om till exempel det är en ekvation så har ni två rätter. Så har ni realtal eller noll. Så det betyder det. Och realdelen är noll. Det är därför det finns inte här. B. Ruten ur 81 i upphöjt till 2. För dig som är mycket förvirrad, så i upphöjt till 2, säger de, är lika med negativ 1. Så det finns negativ 1 i negativ 81, så det finns negativ 1, så sätter vi in bara det. Är lika med positiv 9 och negativ 9 i. C. Då har vi roten ur 5. Ja, där kanske det är lättare. I upphöjt till 2. Så har vi i upphöjt till 2. 5. Och det är fortfarande positiv, negativ. Kanske jag kan förtydliga den där femman så att ni förstår det som S. Så. Är en bok skriver så här. Jag vill ha positiv negativ i alla fall. 5. Lite så här med i. Så länge ni är så noga att sluta där. Inte fortsätta där. Därför att om ni gör så här. Bara lite. Till exempel ni gör så här. 5. Sen gör ni så. Ja, oh, det är nästan lite där. Då kanske kan alla förstå att ni pratar om roten ur 5i. Men se till att det är lite långt ifrån roten ur tecken om ni använder det här. Men i det här, ni kommer inte att misslyckas om ni använder på det här sättet. De är exakt lika. Det är bara olika sätt att skriva. Man är van att skriva att i är efter det reella talet. Då. Det är bara den. Varför?